Hur jävla bönrullar va? Det får komma. Just sådär. Älsklingar hemma. Vad fan i helvete? Du, här sticker man på konferens i 2 jävla dagar. Och vad fan händer? Och sen nu då så har vi och sen så har vi då jag tycker att du ska börja så här. Morgon!